Ett nytt stenåldersmonster från havsdjupen har dykt upp utanför Japans kust. För någon månad sedan fick en fiskare en kråshaj i nätet. Bara några dagar senare fångades den här trollhajen i samma vatten. Kråshajen som placerades i en vanlig bassäng på Tokyos marina djurpark dog nästan omedelbart. Men den här gången lyckades marinbiologerna hålla hajen vid liv i en trycktank under ett par veckor. Men efter 2 veckor i tanken har trollhajen nu dött. Den förhistoriska trollhajen med sin långa platta näbb lever normalt på djup ner till 1200 meter och forskarna vet inte så mycket om dess liv och leverne. Personalen på djurparken tror att det kan vara uppåtströmmar just vid den här årstiden som gjort att 2 förhistoriska hajar kommit upp till ytan på så kort tid.